Ja, men jag gillar inte det, för jag blir fan, usch, fan vad jobbigt. Ja, men det kommer inte bli du nu. Jag känner mig som en 8-åring och ni är 30-åringar som mobbar mig här. Alltså, är det någon annan än jag som blir lite, alltså får upp pulsen när man är impostor? Jag får jätteinfarkt när jag är impostor, jag klarar ja. Det alltså. Ja, det är så jävla, och så när man ska sitta och vara lugn och bara, ja, nej, jag var jag blir men jag blir också nervös, jag blir impostor så sällan när jag har spelat tidigare, så jag känner mig också helt kass på det, men nu hade jag ju tur. Med. Det blir lite sån ond cirkel, för när man blir det för sällan så är man för kass på det, och sen när man väl blir det så gör man bort sig liksom. Ja, jag är likadan. Alltså. Jag får jätteinfarkt när jag är imposter. På tal om imposter, medioker och Hult. Vi tar Reactor och ser om det kommer någon härifrån. Åh, oh, hela gänget kommer härifrån. Jag var så sugen på att slakta Timpan direkt alltså, men nej. Nej, vi får ta lights. Måste vara en kropp någonstans. Fix lights. Oh my god. Stopp. Noll. Undrar om han såg mig där. Ja, vi måste. Don't do this. Oh, det var någon som var jävligt snabb på att fixa. Är det någon som är död? Ja. Ah! Caught red-handed. Oh. Det är jävligt snabbt alltså. Jag märkte att lights gick, skulle springa och fixa det. Sen så fixas det under tiden jag är på väg dit. Och samtidigt som min vision ökar så ser jag någon som springer iväg från kroppen. Och denna person har en väldigt hög hatt på sig och ser väldigt rosa ut. Ah, i Electrical. Mm-hmm. I Electrical, ja. Jag såg fan ingenting alltså. Vi var ju flera stycken som sprang mot Electrical. Ja. Jag fick inte upp. Jag såg ingenting. Okej, så då har vi två där. Antingen så eftersom att Hult och Medioker ska ut. Alltså Hult låter ju, alltså bara det att han säger att det gick jävligt fort, det tog skitlång tid innan första killen kom, är ju ett tecken på att han är så nervös. Nej, men jag menar nu. Alltså, jag fattade ingenting. Några sprang in, någon dog tydligen och jag sprang precis ner. Det är det jag menar, gick snabbt, inte innan. Jag tycker Medioker låter som ett bra val, för när vi skulle springa och fixa reaktorn så är han på väg åt höger mot Chill, så möter han oss och vänder på klacken och hänger med oss bort. Så det handlar om fuffens på gång alltså, den höga hatten. Ja, jag vet inte vad sista jag gör. Du hade ju sagt det direkt när jag anklagade dig kanske, eller? Tvekan, då kommer rösten. Den också. Så jävla köttet såg på så många röster. Thank you for the trust, boys. Okej, nu är jag lite misstänksam mot Hult. Ska vi se vad Hult får för sig. Don't kill me, team. Oh, what the crap? Är Hult clearad, eller? För alltså, jag har ju inte Hult. Sett någon så... Men Hult, du försvarar ju Medioker innan där och så. Nej, det skulle jag inte säga att jag gjorde. Om han är Electrical, det finns ju faktiskt en vänt från Medbay till Electrical också, så att... Behöver vi slänga någon där, då? Vi behöver inte. Nej. Men jag vill. Men det är ju rätt kul, inte sant? Det är sant. Ja, det är Hult alltså. Jag tror det är Hult. Är det nervösa Hult som åker ut i rymden nu? Nervösa Hult? Ja, det är det. Fan, jag blir så jävla nervös så fort vi snackar. Bara imposter är så jävla jobbigt. Sen bara, kom skärmen, imposter. Jag bara, fuck detta alltså. Jag hade jättetakt konstant. Och sen drar Medioker den killen i Electrical. Och jag kan inte göra någonting åt det. Han fick ont i huvudet. Och så nervös. Man hörde det på honom ju. Oh, det gick fort bara. Va? Det gjorde det fan. Nej, inte alls. Jag är helt förstörd nu. Oh, jag har tre där inne i Electrical uppgifter. Okej, hallå gänget. Hörs jag? Vinia, jag såg red-handed, men det var inte jag som reported. Ah. Nej, det var jag. Har ni reportat någon annan? Den splashade rakt framför ögonen på mig. Vem reportar? Vinja, reporta. Ja, det var ju du som gjorde det. Åh, det här är roligt. Du self-reporta? Nej. Är det inte du som har reportat då?
Är det du eller jag som låter nu? Okej, okay, men jag springer in i Electrical. Jag har 3 stycken assignments i Electrical, så jag blev lite glad. Jag bygger ut den här storyn så att ni verkligen liksom ser ur mitt perspektiv. Ja, fortsätt, det är väldigt bra. Så jag blir glad liksom. Först sprang jag mot det här Reactor Meltdown. Så sprang jag, och då var vi ett gäng liksom som gick dit. Sen bara slutade flinga, så då sprang jag ut och så kollade jag. Så ja, okej, jag har 3 grejer i Electrical. Springer till Electrical. Precis när jag kommer in i Electrical så ser jag, jag tror Mediocre splattas då, va? Ja, det måste det ju vara, va? En splattas liksom, och så är det Vinja som står där, och så jag hinner inte reporta eller någonting, för sen kommer den här reporten då från Vinjas egen självreport. Ja, ja, ja. Och Vinja har då också någon sån målande historia om hur det gick till? Alltså jag var i Electrical och gjorde task där, och så var det jag och Hult, eller vem fan det var. Och sen så springer han runt hörnet, du ska med springa ut, och så bara se att det splattat. Lita på mig. Det är Vinja. Men jag tycker Vinja låter lite nervös på rösten. Ja, lite. Jag litar på Anton, för han sa att han var glad. Bra jobbat. Ninpo, nu. Det är nu det kommer ske. Det är någon som är på kaos. Imposter. Och där kommer någon där. Vem fan var det? Och det är Ramis där. Jag vill bara se så att inte någon har dödats här uppe. Du behöver döda Anton alltså. Åh! Bra där. Är det ni två? Det är Mediocre Imposter. Ingen som har sett Anton död. Nej. För senast jag såg honom för typ 20 sekunder sedan, det var i timme. Mm, jag såg honom framme i Navigation. Navigation? Jag såg er senast uppe vid Weapons. Ja, Navigation var nog också senaste gången jag såg Anton. Ta Tim! Nej, ja, det var Navigation. Jag såg er senast uppe vid Weapons in mot kafeterian. Mm, precis. Då såg ni där inlåsta, ni två. Ja, det kan ju stämma. Mm. Nej, men det har du rätt. Det där skildes... Med Hedde Joker i början. Där skildes våra vägar. Yes, sir. Jag var uppe i, längst upp i kaféet och drog sladdar nu precis. Längst upp bort till vänster. Okay. Vi skilde vägar och du kanske skilde hans huvud från hans kropp. Nej, hallå? Alltså inte för att jag hade lätt kunnat tänka mig göra det. Alltså, men jag har inte gjort det denna gången faktiskt. Åh jävlar, ja. Oj, det trodde jag inte. Det där var mitt namn. Det där var ju sjuk utrustning. Jag kickade ur. Åh nej, han såg mig. Ah. Varför är du på väg mot vänt med en död kropp bredvid dig? Vem var den andra? Jag vill helt inte prata om det. Nu är jag imposter med teamposter, okej. Okay. Och jag är så jävla nervös. I don't know what to do. Aj, mitt hjärta slår så hårt, jag fattar ingenting. Nej, ingen kropp där, men Danny kom därifrån. Det ska vi hålla... Vad fan ska vi göra? Alla ska upp. Vad gör ni? Så. Anton. Vad är det? Jag har inte en fråga till dig. Vem varför frågar? Varför är det så när vi kommer fram till Electrical på Lights? Så står du där, men alla är av. Därför att det är första gången jag gör den någonsin, så jag fattar inte vad man skulle göra. Ja. Så. Det kändes som att man kom dit och så stod du och försökte stänga av alla lampor. Ja, okej. Okay. Ja, men då fattar jag att jag tänkte att det var en task jag hade liksom, så jag satt och fittade med det liksom, lyckades inte riktigt. Sen när jag slutade med det så var alla där. Okej. Okay. Och sen byttes du ut mot Mediocre. Okej. Okay. Ja. Intressant. Välkomna. Intressant. Yes. Ja, han låg precis där man kollar vitals. Jag kom från vänsterhållet in i admin rummet liksom, från den dörren som var låst.
Jag kan confirma det Danny säger, att han kom från vänster och dörren var låst sånt, för jag såg det på cams. Ja, bara så här, ifall någon tvekar eller så. Okej, men ja. Vi, jag känner att vi vet ju, vi som var till höger vet ju vilka vi är, och då vet vi vilka som är kvar där. Vad gjorde du, Vinja? Vad jag gjorde? Jag gjorde ja, task precis. Inne i office, och sen så sprang jag bort till OT och gjorde det där vid trädet. Sen sprang jag upp och träffade Hult. Får jag fråga vilka tasks du gjorde i office? Jag gjorde den här man vände på kortet, ID-kortet grejen. Någon mer? Nej, det var bara den jag hade. Intressant, intressant, för vi har båda. Både swipe card och vända på kort. Jag vill bara föra till protokollet att att Vinja ställde mig utfråga på min fråga. Vad gjorde du för tasks? Vad gör, röstar ni på han eller? Ja. Jag hoppas att det jag säger stämmer. Nuclear lät så himla, sök. Jag vet att vi inte har wires, allt jag vet, okej? Okay? Nu får bara hoppas att jag har rätt. Annars kastar vi dig nästa gång, Nuke. Där går Hult. Alltid är misstänkt. Jaha, okej. Okay. Where at? Kommer upp ur Spicy Man-rummet, och då i Medbay ligger någon. Spicy Man-rummet. Ja, där, du vet där man blandar kryddor och sånt. Där uppe i Medbay där ligger, förmodar jag då, Medioker. Vänta, vad då? Vadå blanda kryddor? jag kom från specimen. Från specimen. Mimen fattar ju, men jag fattar inte vad rummet är nu. Men Hult, du har inte blivit anklagad, men du beter dig väl? Du har väl inte blivit anklagad nu? Varför är du så... Nej, inte direkt. Varför beter du dig som att du är anklagad? Att du liksom sitter och pissar och stånkar liksom och har dig? Är det bara jag som upplever att Hult är så... Nej, jag vet inte. Men var ni någonstans? Jag bara upplevde så typ att vi det reportades, och det enda jag hör är liksom Hult så... Men va? Kardemumma, kanel! Vadå? Vad snackar du om? Vad är det, salt och peppar är allt man behöver? Hult, where are you at? Mm. Mm, ja, jag är nere i office just nu. Alltså jag mest bara strålar runt typ. Jag har en feeling att det är Hult, eftersom Anton var inne i comms. Jag vet, två av de andra är safe och Rami står på kamerorna, och då lämnar Hult. Alltså strategiskt kan vi ta skip också, för vi har bara typ en task kvar. Ja, men det är kul att skicka Hult. Det är kul att skjuta. Strategies, man! Det är sant, det är sant. Ut med kryddmannen. Jag tror det. Ut med kryddan! Kolla nu, det om det inte är Hult så är det Ramis. Ah, där har vi det! Hey! Snyggt! Jag har otur där, Danny. Ja, jag förstår vad du menar, Anton. Krudda, vad är det? Jag har ingen aning om vad det ligger. Vad är det? Ingen har nämnt Hults namn. Eller ska du inte vara med mig, Hubbe, eller? Nej, jag är nöjd. Alltså. Hult, kom nu in, den sista här nu. Ja, men jag gillar inte det, för jag blir fan, usch, fan vad jobbigt. Ja, men det kommer alltså, inte bli du nu. Jag är 8-åring och ni är 30-åringar som mobbar mig här.